Men det gikk inte fan. Det är som att fucka upp sånt sen Gladiators. Ah! Fan vad det armor vi hade. Jag kan köra mot skit. Ah, det gör vi. Jag fryser, jag svälter. Och jag har satt nyss, jag åt bara maten här. Sånt sen Gladiators. Ja. Nej. Det stod inte för mig då. Kolla bakom dig Lukas. Kolla under dig. Jag vet inte, jag försöker kolla in på. Kolla under dig. Du stod på mig. Jaha, hej. Hur fan kommer du dö igen du? Att det blir ingen campfire för att du mitt anus. Jag börjar färs, jag behöver en sling. Nej, inte när som är. Åh, jag ser ingenting. Ta lite flinta, flinta sten, för jag svälter nu när man kom hit. Ta lite flinta sten när jag svälter. Där. Det får vi ta lite måndag. Jag kan skala på mig. Så här snabbt kan jag gå upp för en trappa. Nej, det var narkoberg. Blev jag. Spring! Ja! Jag lade upp och stänga en dörr. Jag klarade det. 3, 2, 1. Nå. Snyggt. Åh, oh, du får väl lycka sövna så här när jag vill rida på dem. Ja. Eller ja, jag vet inte om vi kan göra det här. Men... Longgrass seed, jag vet inte om det är något vi vill ha. Nej. Vi vill ha typ Tintoberg. Eller Azumberg. Om jag inte tror helt fel så är Mayoberry favoriter hos typ vissa djur. Oh, wow, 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 ett hus! Du, står den inte. Nej, inte, inte, jag kan stanna, stanna här, stanna här, stanna här. Oh my god, Ben, vi har en protector. Vi har en till. Hell yeah! Jag tror att detta seriet var jävligt bra mot. Ja, men vad fan är det här för jävla? Vad fan var ni igår? Vad fan var ni igår? Åh jävlar, de verkligen dödade han. Nej, inte narko! Nej, vi behöver sånt. Nu ser vi på din för. Åh jävlar. Åh. Jävlar, det vibrerar. Åh jävlar. Du kan skoja. Vad är det här? Jag vet inte det. Doktor Rockhiver. Jaha, Doktor Rockhiver. Jag har sedan pass på den. Har du inte fått några bär än? Nej, vi kan ta och bygga ett litet, liksom, litet utehus här då. Så det här kan vara senare. Morella Tops. Är det en jävla svamp? Eller Tricera Tops. Level 15 så är det 2 stycken salar här som har vill oss upp. Nej, 3 stycken kommer. Åh, jag kanske ringer någon. Fart vad mysigt att stå här och koka soppa. Mm, det smakar väldigt gott. Ja, fan, vi behöver köpa vatten på något sätt. Koka soppa. Jag väntar bara till level 15. Jag väntar bara till level 9. Lukas, jag... Åh, oh, här. Det fanns ett litet rum som vi kunde hoppa med. Inte så hoppa den heller. Och nu sitter jag fast här. Nej, okej. Jag försöker vara hoppa. Kom igen. Kom igen. Nästan där. Jag ska försöka bort vägen på sin här. Nej, men vänta, jag står inte. Jag råkar... Nej. Du krossade raket. Ah, ja. Jag har träd flyger till och med. Jag behöver ha lite fiber. Åh, oh, perfekt. Akta på dig. Åh, bra. Visst. Nej, vänta, nej. Jag vill vara här, Devin. Ska du veta. Ja, ah, nej, där. Nej. Okej, den står det wood wall. Så. Fy fan vad det är för att trappa ner. Men nu läser jag så det står fucking wood wall. Varför har vi ens en fucking trappa? Vi ska bygga en våning till.
Ja, men vi har inte ens börjat på det. Nej, men vi startar. Rickord. Female. Hur yeah. Fan ska jag kunna tända den här jäveln? Vadå? Åh, oh, jävlar! Nej. Åh, oh, jävlar! Jävlar! Sanic! Ni, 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 ni! Jävlar, vad är det här? Jag kan ska fan tämja den här. Jag behöver fan hjälp här. Är den så jävla svår? Det gör de, typ. Det ligger ner här. Du är den. Level 28! Hur mår du? Jag mår fel. Ja, det är så nydda mig. Men du är men vet du vad man kan göra med pilen? Man kan sätta så här, jag tror man kan sätta narkotika på pilen. Mm. Och så kan man skjuta det i så att den paralyseras och så. Och då kan man gå fram och så, eller ja, den gör. Mm. Ifall den jäveln inte stannar eller kommer en stor jävla T-Rex. Så kommer T-Rex att slå bort den dörren någonstans. Han vet, fan vad är det för vad gjorde han precis? Jag vet inte. Jag tittar inte alls bak, titta bak på honom nu. Titta bak på honom. Ah, mitt ben! Vad har du lovat ut? Vad? Ja, men ska titta på din skärm? Vad fan, annars är det roligt. Nej. Kan bara komma upp här. Small animal feces. Här, kolla på min. Alltså, ser du ut på min skärm? Vem? Ja. Titta på din hand. Där är det. Jävlar. Jag försöker kasta upp honom hit. Åh, oh, han landade hos dig. Nybaka. Varje dag. Då landade hos dig. Lukas, nu jävlar ska vi köra tennis. Vad fan, vad är det för jag tränar sist? Plockade upp Dr. Aki, gjorde bara. Nej! Fick han. Fångar han i luften, Lukas. Jävlar vad du kastar! Jävlar. Jag plockar upp stenar istället. Yes! Igår måste man bara titta jävligt länge. Åh! Oh! Får jävla alltså sten på den här? Nej! Asså, nu kan du börja. Så är det sexy. Nej! Fan. Ups, jävla. Han landar på YouTube. Åh jävlar! Åh jävlar! Vafan? Står de där? Nu står vi och leker med Jojo! Åh! Studsa! Utsika! Landa på det. Men vi har kanske inte sin name. Åh jävlar! Akta! Nej, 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 nej! Nej, slå den igen! Nej, det kommer inte gå för min. Nej, slå inte min, sa du! Slå den i face. Fick vi ett kött? Det var han till kanske. Ska du komma och äta din jävel? Jag vill fan ha en sån här att rida på. Jag tror man kan rida på alltihop. Jag kan. Eller allting som går att rida på. Vänta, Ben, det finns en tisse där jävel. Han kanske läker level. Eller hon är det säkert för att det ska. Level 9! Ta och se till Svett. Håll koll på den. Jag måste bara ta och hämta lite. Att jag bygger en slangbull då. Är det fighting musik för dig? Dr. Akjuvel, die! Den där triken där är väldigt skadad. Dr. Akjuvel! jag satte han på passive. Okej, men jag hugger en sista sten så där. Jag har slangbulla, jag har skott. Här är en level 9. Till han dödar. Det är vänta, de är folkflock. De har tillkännat folk.
Att det, jag skjuter ner. Och så de äter oss. Helvete var han tål. Eller var det tar innan han somnade. Slå ner till min skjut. Okej, kan du se åt upp mig som jag kan se. Men han flyr nu, det betyder att han inte kommer att skriva. Okej, jag skjuter stället. Kanske borde knivna ner nu. Så, okej. Han är asrullare. Vänta, jag spring bara runt så han blir trött. Han har slutat på att musiken. Han är fortfarande efter mig, ser ut som. Han kan springa iväg. Åh, jävlar en trike! Okej, så nu är den. Så! Ja! Vi gjorde det väl? Den har ju asmycket HP kvar. Jävlar, den är inte bad. Nu lyckas du ha en liten kompis här. Åh, hej! Ja, men inget ont. Small animal. Okej, det var han med något ont. Eller vänta, jag tar ut han. Helvete vad mycket haj du fanns på den jäveln. Amar började sin figur. Sid! Ja.